Hej allihopa! Har ni hört talas om Demi Moores nya film The Substance? Alla pratar om den. Demi Moore, den legendariska skådespelerskan vi alla känner och älskar, spelar en av sina mest utmanande roller hittills i denna skräcksatir från 2024. The Substance berättar historien om Elizabeth Spark, en skådespelerska vars stjärna börjar fallna och som på sin 50-årsdag får sparken från sitt jobb. I ett desperat försök att återfå sin förlorade glans vände sig Elizabeth till en svart marknadsdrog som, ni gissade rätt, heter The Substance. Drogen skapar en ung kopia av henne själv, kallad Sue. Men saker och ting tar en skrämmande vändning när Sue börjar ta över Elizabeths liv. Föreställ er att vara din egen kropp och se på medan en yngre version av dig själv stjäl ditt liv. Det är den mardrömslika verkligheten Elizabeth tvingas möta medan Sue njuter av berömmelsen. Elizabeth åldras i snabb takt eftersom Sue missbrukar det stabiliserande medel som är avgörande för The Substance. Hon blir en fånge i sin egen kropp, sliten mellan att stoppa Sue och att återta sitt liv. Filmens klimax kommer få dig att tappa hakan. På nyårsafton tar Sues stabiliserande medel slut. Tvingad tillbaka till Elizabeths åldrande kropp utbryter en kamp som slutar med att Elizabeth blir mördad av sitt yngre jag. I ett försök att behålla sin ungdom försöker Sue skapa ännu en kopia av sig själv, men skapar istället ett fruktansvärt monster. Läskigt, eller hur? The Substance hade premiär på den 77:e filmfestivalen i Cannes och vann Guldpalmen för bästa manus. Trots att Universal Pictures initialt var intresserade valde de att inte distribuera filmen på grund av dess kontroversiella innehåll. Lyckligtvis köpte Mubi rättigheterna till filmen och släppte den på bio i september 2024. Filmen har en fantastisk skådespelarensemble med Demi Moore som Elizabeth och Margaret Qualley som Sue. Dennis Quaid är också med i filmen och tog över rollen efter Ray Liottas tragiska bortgång. The Substance är regisserad av Coralie Farriet, känd för sin regi av Revenge, och ett mästerverk inom kroppsskräck med starka samhällskritiska inslag. Kritiker har hyllat filmens djärva regi, vassa satir och fantastiska skådespeleri, särskilt Demi Moores insats. För närvarande har filmen ett imponerande betyg på 8,2 av 10 på Rotten Tomatoes. Filmen är en skarp satir över samhällets besatthet av ungdom och skönhet, särskilt när det gäller kvinnor i underhållningsbranschen. The Substance får oss att ifrågasätta våra egna uppfattningar om ålder, skönhet och vad som verkligen är viktigt i livet. Filmen har gett upphov till diskussioner om feminism och kritiker som Wendy Eden har hyllat dess skildring av kvinnlig åldrande och den ångest som kvinnor möter i dagens samhälle. Filmen ställer en oroande fråga: hur långt skulle du gå för att bli ung igen? Så om du är ett fan av Demi Moore eller bara gillar en bra skräckfilm med djup, då är The Substance definitivt sevärd. Jag lovar att den här filmen kommer att stanna kvar i dina tankar. Tack för att ni tittade. Glöm inte att gilla, prenumerera och klicka på klockan så att du inte missar mina framtida recensioner av de hetaste filmerna. Vi ses nästa gång!